Nel nascosto. Scendo. E niente su. Existe.
Smell it. Forse sapete, quando avevo pensato all'ora, quando sono andata a Kinder, dovevo musica, ma gli strumenti, non puoi spiegare le musiche per la sua vita. Mi ha detto, cioè, ma non puoi spiegare le musiche, non so, perché sono ubicati, perché sto non so spiegare la musica, non lo so, io non lo so, io non lo so. Dio, calma. Sì. Non vai a un Dio, lo so, no? Dagli il tuo mio occhio alla vena, che è sonno, nel senso. Det blå ljuset som finns där, det är unikt.
Och så om du börjar till timmar halv två, halv tre, då har du just under inspelning att du ska börja med dig. Det är sådana små saker som ger. Sen ger mycket mer än vad. Rör sig, då känner du sig. Det är lätt och mycket. Därför skulle jag ha haft lite problem om vi skulle ha gjort en vanlig familjbolag. Men man skulle ha kunnat också leka med det där. Men problemet är ju för att du har hittat en kreativ lösning på. Jag menar, när hon är i fönstret, även om tiden är den, så byts ljuset i fönstret. Det kan också bli något man gör någonting. De sitter inte i frukost och du mörker. Och då gick det 10 minuter och så här på 2 minuter.
Hej, hej.